allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi prata om några helt sjukt bra krämprodukter. By Lyko, alltså Lykos egna märke, har släppt krämprodukter. Och de är så jädra fina. Och de kostar bara 129 spänn. Och jag ville bara att den här videon skulle cirkulera runt de här. Men vi kommer såklart göra ett fullt ansikte. Och idag tänkte jag göra en superenkel och supersnygg sommarsminkning som jag tror att ni kommer att älska. Och som sagt, de här krämsticken, 129 spänn. Alltså jag kan inte vänta, ni bara, tills vi kommer till dem, hörni. Utöver det så vill jag bara säga, om nu är ni här, välkommen hit. Jag lägger ut lite content under sommaren, men det är lite mindre content än vanligt. Jag gör ju skönhetsvideor året runt. Och när som helst, alltså jag vet att det är mitt i sommaren, men när som helst så börjar adventskalendern här på kanalen. Och det kommer gå upp i 360 miljoner procent. Och jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Men nu hoppar vi in, och den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med By Lyko. Det är alltså Lykos egna märke. Och de har så mycket bra produkter. Jag har valt bara mina favoriter ifrån märket. Och framförallt då för att jag vill prata om de här sticken. Så vi gör en jättehärlig sommarsminkning. För det första finns det någonting som jag älskar från By Lyko. Det är deras nya, eller relativt nya, vad kan de ha kommit typ senaste året, penslar. De här är så himla bra. Så hög kvalitet. Och jag använder de här extremt mycket. De är också super super gulliga och väldigt högkvalitativa, både strån och borstar. Så vill ni ha riktigt riktigt billiga och bra penslar, så tycker jag ni ska kika på de här. Jag skulle säga att de kostar typ cirka 100 kronor styck, alltså i samma prisklass som du vet mycket annat, typ så här Real Techniques eller ni vet så. Men oavsett så är de svinbra, de har valt så bra former. Jag hoppas att de kommer med fler ögonpenslar, så vi har mer att jobba med full face. Men de ska vi såklart använda idag. De har också svampar och så, men jag tror att jag kommer använda penslarna faktiskt. Jag är verkligen inne i en penselperiod. Jag börjar med att prima ansiktet. Och ni vet ju redan att de här grip primerna är från By Lyko. Jag visade båda, eller jag tog fram båda, både glow och den vanliga. Men den vanliga är ju alltså en av mina mest använda primers. Alltså den här är så himla bra. Undrar om jag ska sänka den här fläkten lite eller? Kommer ni att störa er? Nej, det gör, det säger ni alltid att ni inte gör, men det är väl bara jag som tycker mig. Men det här är en sån här superklibbig, ni vet, härlig primer som får sminket att hålla mycket bättre. Och ni vet att den här lilla begåingen, alltså ni vet att mina favorit såna här greppande eller klibbiga primers kostar väldigt mycket. Och den här kostar typ så, jag vet inte, ja, under 200 spänn. Den är svinbra, verkligen. Alltså löjligt löjligt bra. Så jag tycker verkligen att ni, den här är värd en liten kikeluring. Alltid när jag använder en sån här greppande primer, så kör jag direkt in med ett lager sättningsspray för att liksom klibba till den här. Så det gör jag ju såklart med setting sprayen ifrån By Lyko. Den här har vi också pratat om så himla mycket. Det här är Lyster on the glow setting sprayen. Alltså de här produkterna, gripping primern, on the glow, borstarna, alltså de har varit med i mina årsfavoriter och är jätteälskade hos mig överlag. Ofta tycker jag att märken som gör sina egna märken, du vet typ i det här fallet då By Lyko är ju liksom Lykos egna märke, då kan det vara så att man släpper liksom lite, vad ska man säga, produkter som inte är så trendiga eller typ så här, bara för att man kan. Men jag tycker verkligen att Lyko har lyckats att hitta, för det första, en skitsnygg identitet. Jag absolut älskar det här babyrosa de got going on, och produkterna är så himla bra. Settingsprayen är grym, det är också primer. Jag låter det här sjunka in medan vi lite snabbt gör brynen. By Lyko har egentligen flera olika brynprodukter. De har Sculpted Brow Gel som är typ mer en, jag ska visa er, en vanlig liksom liten gelé, du. Men ni vet att jag gillar vax. Och By Lyko har ju då Freezy Please. Det är ju alltså en sån här, tyvärr har inte By Lyko någon sån här spoolie brush, så jag bara tar en helt annan, det spelar ingen roll vilken det är. Och det är som ett jättemjukt hårvax. Och ni vet ju att den här typen av produkt med vax är min favorit, jag älskar ju det. Jag tycker att det är så jäkla bra och få mina bryn att hålla, speciellt så här på sommaren. Så jag borstar bara upp dem och sen låter jag dem torka.
Jag kan också säga dock angående vax och gelé och sånt, att geléet är supertrevligt också. Jag gillar verkligen applikatorn, men jag är ju som sagt en vax kind of girly. Jag låter dem här, jag kommer liksom borsta ner dem lite grann sen, men jag ska låta dem torka. Så jag låter dem vara medan vi liksom fortsätter vidare. Jag är så taggad på att visa er krämstickorna, så jag orkar inte ens. Alltså jag har använt dem här så mycket. Okej, vi ska köra lite, alltså basprodukter på By Lyko. Om jag ska vara helt ärlig, även om det här är ett betalt reklamsamarbete, Lyko gör svinbra produkter och jag tror att det här är liksom en stor del av deras gamla typ branding. Men de har en foundation, den tycker jag är bra, och det är samma sak, den här concealer fyrkanten, jag köpte ny för den här videon, men jag har testat den här många gånger tidigare. Den här är riktigt bra, den är väldigt, väldigt lik Makeup Stores sån här quad. Så det är absolut inte dålig på något vis, men om det är någonting som jag önskar och hoppas och tror på att de kommer, jag ska hitta en bra pensel där, nej jag tar den där. Om det är någonting som jag hoppas och tror på att de kommer att, jag tar lite av den här gula blandat med den här lite persikofärgade, för jag vill inte ha för mycket, och så bara color correcta lite här runt mina ögon, framförallt på den här mörka här inne. Nej, men är det någonting som jag verkligen hoppas att de släpper nya och liksom gracear oss med deras nuance, så är det ju nya bas, alltså foundation, concealer, puder och så vidare. Men alla deras nya släpp är ju faktiskt helt otroliga. Sen vill jag säga att en del av deras äldre, nu vet, typ ögonskuggor, rouge och sånt som de har haft lite längre, är ju absolut trevliga, speciellt för prisklassen, för de är ju otroligt billiga. Men jag hoppas på en ny foundation och så vidare. Jag är lite osäker på vilken färg jag är nu. Jag har 2 och 3 här, och nu kan jag ju givetvis inte säga vilken det är. Eller jag är ganska säker på att det är 2 och 3 jag har. Ja, det där kan nog funka. Jag skulle gissa att det där är 2:an. Nej, okej, okay, där var 2:an. Då är det definitivt 3:an som jag kommer använda idag. Och de här är ju liksom inte, ja, det där kan ligga kvar, det gör ingenting. Det här är liksom en trevlig foundation. Vill ni ha en billig, trevlig foundation, så absolut tycker jag att ni kan kika på den här. Men jag önskar att de släpper fler och med bättre färger och så. Det kan man väl ändå få säga och önska, tycker jag. Den här är i alla fall väldigt trevlig, den här foundationen, av den enkla anledningen att den sitter väldigt bra. Det är det jag gillar extra bra med den. Alltså den är inte direkt matt. Den är inte heller direkt, jag skulle göra en väldigt, väldigt mjuk look, tänkte jag. Nu tog jag jättemycket bas bara för det, bara för att jag är så van vid det. Nej, men jag gillar verkligen den här för att den sitter så otroligt bra under dagen. Alltså den är ganska så här, inte matt, men den är liksom lite satinig i finishen. Jo, men den är ganska matt, ärligt talat, vad är det jag säger? Den är inte, det går bra nu, märks att man har semester, jag kan inte formulera mig längre. Men jag, nej men, den är liksom inte matt, men den är inte heller på något vis glowy. Men den sitter otroligt bra, speciellt när man svettas. Det är någonting i den som får att svetten liksom inte, den bara sipplar av, förstår ni vad jag menar, utan att ta med sig foundationen. Vilket jag verkligen tycker om. Jag hade inte blött den här svampen, för jag tänkte inte att jag skulle använda den, men jag kör den ändå. Den här svampen är för övrigt också en av mina favoriter från By Lyko. Åh, men den är inte så bra. Vet du vad, jag springer bara och blöter den lite snabbt. Okidoki, då har vi blandat ut det. Men som sagt, anledningen till varför jag tycker att den här foundationen är bra är för att den sitter verkligen när den sitter. Och det gillar ju jag. Jag tycker att det känns skönt att ha den hållbarheten, speciellt när jag är torr, och jag är torr även på somrarna, så det är viktigt. Men nu ska vi in i the star of the show. Och alltså jag kan inte beskriva med ord hur taggad jag är för det här. Alltså de har då släppt 2 stycken, nu ska vi se, jag ska bara dela upp dem. 2 stycken kräm highlighters och 3 stycken rouge. Det här är alltså By Lykos Skintastic Face Sticks. Och då tänker ni, behöver marknaden verkligen en till krämprodukt? Och då så säger jag till min liksom, det här är mina krämrouge, jag har 500 miljoner stycken. Vet ni vad, vi behöver verkligen flera kräm, rouge och highlighters som kostar 129 spänn. Alltså det finns så mycket krämprodukter på marknaden. Alltså så mycket. Men alltså inte bra krämprodukter för 129 kronor. Så jag är så taggad. Ska vi börja med en liten swatcheroo eller? Så ni får se
på handen. Alltså först och främst då så har vi highlighter sticksen. Den mörkare heter Fizzy Glow och den ljusare heter Sandy Glow. Jag har använt de här, åh kolla bara, jag har använt de här längre än vad de har funnits liksom på hemsidan. Ni vet att jag jobbar med Lyko väldigt väldigt mycket. Jag har jobbat med Lyko i väldigt många år och älskar Lyko. Och då får jag chansen att testa mycket sånt här nytt. Och det är bara de mest fina, krämiga, fantastiska highlighterna. En lite mörkare, en lite ljusare. Och jag kommer att använda, tror jag, båda, eftersom jag planerar att använda dem på både ögonen och på ansiktet. Men rougen, vi har tre stycken rouge. Vi ska se här om jag kan få en liten swatcheroo. Nu ska vi se här, jag kan inte namnen i huvudet tyvärr, för att de här testerna som jag har inte haft namn. Utan, åh, där har du då färgerna. Den här mörkaste då som jag har längst ner heter Berry Kiss. Och sen är det Perky Vibes. Och sen är det Candy Gasm som är överst. Och ni ser ju, jag tänkte att jag skulle göra en liten sunset vibe. Om ni hänger på TikTok så vet ni verkligen vad jag menar. Alltså gud, varför har jag aldrig papper här? Det här är lite bomullspad där, vänta. Jag kan bara torka av mig så jag inte får rouge överallt. Jag tror att vi kör en liten sunset moment. Jag börjar med Candy, heter den här Candy? Ja, Candy Gasm. Som sagt, när man har en labbprodukt eller en testprodukt, då så står det inga namn på den, så gumman är lite förvirrad. Sen så kör vi Perky Vibes. Precis, jag vet inte vad jag tänker att jag kör allihopa. Jag börjar med kinderna. Oh, ni ser ju bara fina. Och sen så kör vi då Berry Kiss längst upp. Jag tänkte att vi skulle köra en liten... Och bara sunset med de två nedersta, men det blir bra. Sen ska vi ha en helt ren pensel. Eller svamp. Jag gillar när man blandar färger och använder en pensel. För att då kan jag blanda dem lite enklare en och en. Och jag blandar liksom en färg i taget. Och sen kommer jag gå över allihopa när jag har det här. Kolla bara. Ser ni vad enkelt de här blandar? Jag vill också säga det att de är superlätta att jobba med fingrarna. Här ser ni då att jag tog inte jättemycket. Och ni ser ju lättare med att jobba ut. Did I lie? Nej, jag ljög inte. Det är inte perfekt än för att jag ska liksom blända in highlighten i. Och på mina käkben så kommer jag att köra den ljusare highlighten. Som då heter Sandy Glow. Och jag kommer också lägga lite här och på mina, vad heter det? Över ögonbrynen. Kolla bara, vi börjar här. Nej, vet du vad, jag ska visa nu då. Hur lätta de här är och bara blanda med ett finger. Alltså jag kan inte stressa det nog. Krämprodukter är ju kladdiga. Stickprodukter är liksom kladdiga på ansiktet. En del formula torkar liksom ner bättre än andra. Och det här är en formula som blir, vad ska man säga, 50-50 torra. Alltså du kan krama någon utan att lämna ett rougefräck. Men du kanske inte ska gnugga ansiktet mot någon med en vit skjorta. Det ska du inte göra med typ något smink. Men kolla bara, vilken fin lyster. Och ärligt talat så typ, jag kan tänka mig att ta lite mer rouge. Jag tror att jag gör allt det där en gång till. Alltså jag är ju, alltså du vet, jag är ju en rouge kind of girl. Alltså kan ni tänka er, för några år sedan, om ni tittar på typ video från typ 7 år sedan, 6 år sedan, du vet, jag stod inte ut med rouge. Och så bara kan man inget av sig, att ett finger, två finger. Det viktigaste är att man inte klappar i för stort område. För då får ni ju rouge överallt. Ni ser ju direkt vad fint det bländar. Då får ni liksom rouge överallt. Och vill ni ha mer lyster liksom på rouge-grejen, då bara lägger ni ju såklart highlighten och rougen liksom över varandra. Men kolla bara. Ja, men de är så fina och de är så lätta att bygga upp. Och ärligt talat, betalt reklamsamarbete eller inte, så här bra rouge och highlight, säger ni rouge eller blush? Jag gör lite olika. Så här bra rouge och highlighter stick för 129 spänn. Ja, det finns nog inte. Alltså jag har testat hundratals, kanske tusentals krämformula på olika rouge och så vidare. Så här bra för så här liten peng. Unheard of. Unheard of. Och ni ser bara vad fint. Jag kommer ju också givetvis använda de här produkterna på själva på läpparna också såklart. Det man behöver nu är egentligen bara fingrarna. Men jag kommer använda en liten sån här också. Och jag kommer nog ta den här lite
mer rosa på ögonen tror jag. Jag är väldigt inne på rosa nu. Man kan bara klappa in det här med fingrarna. Jag bara föredrar en borste. Jag tycker att det blir, åh, jag älskar rosa. Jag bara tycker att det blir mjukare med en borste. Kolla. Lite till. Så här kan vi inte hålla på mesa, ni känner mig. Men alltså det är ju typ lifehacket of the year att använda krämprodukter på läppar och ögon också. Alltså de ni använder på kinderna. Så otroligt lätt att jobba med. Alltså på en nivå. Jag kommer ta lite av det mörkare skimret sen. Som då hette Fizzy Glow. Och jag gör lite på penseln. Och så lägger jag det uppe på mitten. Lite mer mitten av ögat. Än över hela. I love that. Och sen så tror jag att jag tar lite grann av. Oh, gud, jag kan inte sluta. Det här är en sån här dutt maraton hörni. Men jag kör lite berry. Alltså den mörkare av de tre rågen i ytterkant. Bara lite, lite. Så ser det ut som att jag har gjort värsta ögon-makeupen. Och sen bländar vi lite grann bara med den här. Så att det inte är så långt upp. Och sen duttar vi lite av det rosa. Alltså den här är så fin. Den heter ju som sagt Candy Gasm. Den är bara otrolig. Jag tror att jag tar lite berry också. Jag kanske tar lite av alla, ärligt talat. Jag orkar inte ens. Jag kan inte välja så jag tar allihopa. Åh! Oh, jag är lite för varm. Okej. Okay. Som ett jättebekvämt läppstift. Nej men ärligt talat. De här rougen är. Eller rougen och highlighterna är ett absolut måste. Alltså 129 spänn. Det är faktiskt ganska jävla brutalt om jag ska vara ärlig. Det funkar så himla bra. Okej. Okay. Hur mycket kan man tjata i en och samma video? Ja, det är svårt att säga. Men alltså otroligt. Nu kör jag en liten misteluring på hela ansiktet. Och den här misten är ju supersättande och väldigt lystgivande. De har också en matt variant för er som gillar det. Och den brukar vara en storsäljare vet jag. Men jag gillar den här med lyster alltså. Men jag är ju också en, jag älskar att se svettig ut liksom. Bara för att slutföra den här looken så tänker jag ta Wing Woman. Jag tycker det är så roligt. Wing Woman Liquid Liner från By Lyko. Och göra en jätteliten eyeliner. Och då menar jag verkligen en jätteliten från mig. Den här är också otrolig för den är så himla blöt. Och det är bra tycker jag. Alltså man behöver liksom inte hålla på och skaka och hålla på massa. Alltså mina fransar har blivit så långa. Att de typ är i vägen. När jag gör eyeliner så. Jag vill bara ha den här lilla lilla. Alltså gud. Det här är definitionen av en somrig look hörni. Jag kan inte säga det nog. Vi avslutar hela looken med lite mascara. Det här är faktiskt en produkt som jag har använt väldigt väldigt lite. Det här är By Lykos High on Life mascara. Men jag tänkte att jag definitivt ska testa den lite mer. Så den här har jag faktiskt inte jättemycket att säga om. Vi ska se hur mina fransar känns. De mina, jag har ju då gjort lash lift för ganska många veckor sedan nu. Det var precis i början av sommaren. Innan vi åkte till Spanien och det. Så de är lite lite krullade. Men alltså ni ser ju hur långa mina fransar har blivit. Fin mascara ändå. Måste jag verkligen säga. Den separerar fint och lyfter dem fint och så. Och där har vi då den färdiga looken. Färdigt. Och det här är ju alltså framförallt för att lyfta de här fantastiska stickorna från By Lyko. Men By Lyko är ett jätteroligt märke tycker jag som har jättemycket bra grejer. Kan jag varmt rekommendera något så tycker jag verkligen att det är Gripping Primer som ni vet är en dunderfavorit. Penslarna är ljuvliga. Men framförallt de här nya sticken. Så 129 spänn de finns på Lyko. Tack så jättemycket Lyko för att ni ville jobba. Eller By Lyko för att ni ville jobba med den här videon. Och jag hoppas verkligen att ni har gillat den här
lilla Instagram mitt i semestern, hörni. Jag hoppas att ni har en jättefin sommar hittills. Det kommer lite video, lite sporadiskt här under sommaren, men vi rullar på som vanligt framåt slutet av augusti med 3 videor i veckan och så småningom en himlans massa adventskalendrar. Så syns vi igen till dem. Och jag vill också säga att alla de här produkterna finns skrivna och länkar allting nere i min beskrivning om ni är sugna på dem. Men som sagt, missa inte de här krämsticken, för de är otroliga. Tack, puss och kram.